Carl von Linné och naturentiken. Och det här ska handla om är namn på arter och även lite om vilka grupper av arter som finns och hur jag namngett dem historiskt. Börjar vi med namnen på arterna så är det så att olika levande organismer har olika namn, många olika namn på olika språk. Och vad vi vill ha istället är namn som visar på släktskapet som kan placera in dem. Precis som vi har familjenamn på människor så vill vi ha släkten bland organismerna som gör att vi kan placera in dem och se vilka som hör ihop på något sätt. Och då har sagt många olika namn på olika språk och samma namn kan betyda olika arter i vissa fall. Och det här leder ju till förvirring. Om vi tittar istället på de vetenskapliga namnen så har vi till exempel Felis catus. Det är det latinska namnet. Och det kan ju då betyda svenska ordet katt. Det svenska kö. Katt på engelska och hauskatte på tyska. Det är en och samma art men olika namn på olika språk. Men katterna då, Felis catus, den tillhör familjen Felidae. Och i den familjen finns lodjur, lejon, tigrar, men även vår vanliga huskatt. Så att där har vi grupper av djur som är släkt med varandra och tillhör samma familj, Felidae. Ovanför familjen då kommer en ordning och den ordningen är carnivora. Och carnivoran innehåller inte bara katten och tigern, men också djur som till exempel varg och björn. Carnivora betyder rovdjur, de som är köttätare. Och nästa steg är där och efter ordningen, det är klassen och det är mammalia, däggdjuren. Där finns katt och människa, delfin, elefant, hästar, kor, alla djur som föder levande ungar och ger dig med hjälp av mjölk. Och över klassen så har vi stammen, kordata, ryggsänksdjuren, de som har ryggrad, katt, men även hajar, krokodiler, huggormar och fiskar som till exempel torsken. Och det här är ju alla djur och de har alla en form av ryggrad. Och överst i klassen det är riket, animalia, djurriket. Där har vi då katt, men vi har också bläckfisken som inte har någon ryggrad. Daggmasken och som inte heller är. Eller flugan som är en insekt. Men de är allihopa djur även om de inte tillhör ryggsänksdjuren. Nu är det så att Linné, när han först ordnade hela, han gav sig två riken. Djur och växter. Okej, han hade faktiskt stenriken också. Men eftersom vi hyslar biologi så räknar vi inte in det. Sen är det så här att under tiden så insåg man att man behövde dela upp det i fler grupper. Man skapade till exempel riken för encelliga organismer, för svampar och så vidare. Men när man på 1990-talet började analysera DNA och kunde se vilka som var släkt med vilka, då fick vi tre domäner. Och det är det vi har idag. Allt levande delas in i tre domäner. Och de tre domänerna är eukaryota. Det är de organismer som har en cellkärna i sin cell. Det är till exempel människor, men också träd, och maskar och insekter och så vidare. Bakterierna, eubakterier. Det är våra typiska bakterier, de som vi känner till och har tittat på. De som vi kan drabbas av och bli sjuka av, men som också är nödvändiga och viktiga för oss. Och sist har vi Archaea, arkebakterierna, som är relativt nyupptäckta. Och de ser i grunden ut som en vanlig bakterie, men de har ett lite annorlunda kemi, cellvägg uppbyggd av andra ämnen och så vidare. Men då har vi alltså eukaryota, eubakteria och archaea. Där har vi våra levande organismer.